Ja, Christer Lindin, 2-0 här mot Assi på Skytteholm. Vad har du att säga så här minuterna efter slutsignal? Ja, det är oerhört skönt att ha en trepoängare med oss från den här matchen som är en tuff match. Assi har ju börjat bra, de har ju vacklat lite på slutet här. Men det är ett bra motstånd, så jag är jättenöjd med 3 poäng och 2-0 noll i baken. Precis, försvarsspelet, pratade med Hanna här, hon säger att det känns stabilt där bak. Vad har du att säga om försvarsspelet? Jo, men det gör det. Och vi la oss väl fokus på att ligga lite lägre än vad vi kanske har gjort. Och vi är tajta med våra 3 mittbackar där. Och det är lite ytor, även fast deras nummer 9 trocklar upp oss lite grann. Men nej, vi håller tätt helt enkelt och gör det på ett bra sätt. Ska prata lite offensivt också. Vi har ju 2 speedkulor där på topp. Vad säger du om dem? Loretta och Sara Stork? Ja, de gör det bra idag. Och jag tror de kommer göra ännu bättre när de hittar varandra på ett ännu bättre sätt faktiskt. Så att, det finns mer att hämta där, även fast jag är nöjd med dagens prestation. Och som helhet då spelet, är du nöjd så eller finns det mer att hämta totalt sett? Visst finns det alltid mer att hämta, så är det. Men vårt grundspel sitter, jag tycker vi kan bli lite omständiga ibland i våran uppbyggnad. Kan bli lite rakare. Så att vi har lite att jobba på där, kombinationen med spelare i backlinjen och högre spelare upp i plan helt enkelt.